Geen bak op broten, hè. Alltså det här, nog resten här låg typ i skogen eller någonting. Och sen, det är en spring in i skogen igen. I brunnen? Eller han var utanför brunnen? Ja, Julius, vi kör till Vite. Bara kolla så inte är någon här. Ja, han, de är röda där. Deras står det. Snyggt. Ja, det är två stycken med den där husvagnen nu. De står där, du ser att han kom ut där. Det är en vid däcken där framför. Man ser hans hus upp lite på den där vägen. Och sen är en kvar i det där röda, sitta framför. Tjata, vart var han? Fan! Han är död. Ja! Sebastian i skogen! Jaha, han är här. Fan, jag ser inte han. Jävlar! Vi kör upp i tornet. Okej. Ska det komma bil? Satan, om du har skjutit mig där. Ah, satan. Jag blir kränkt. Ah, satan. Jag träffar. Ja, jag träffar. Fan, jag dog precis. Jaha. Satan, de satt där. Jag är redan död. Fan, Sebastian. Ja, det är det också. Jag hade ett skott med skogen. På min signal! 3, 2, 1! Okej, vi hinner till Vita. Jag kan inte säga något. Det är ju gråa. Nej, det är inte alls det. De är där. Bakom husvagnen typ 3 stycken. Ja, bakom husvagnen 3 stycken. Ja, ja. Det hinner inte fram det gråa i alla fall. Nej. Jag fick någon av dem. Jag fick en. Eller det är fler där bakom mig. Jag tror vi hinner till det gråa. Det gör vi, va? Kom då. Det var nära, va? Vad fan? Jag tror han är träffad där borta. Eller? Jo, han... Nej.
Jag ser inte. Ja, bakom röda tornen är två stycken. Det spricker som fan i pipa. Satan. Fan, jag släppte en... Sen är det, jag tror det kan vara någon bruna och grå där nere också. Okej, nu springer en mot det gråa. Han kommer nog in bakom bruna snart. Lille gråa till vänster. Fan, mina byxor där man är. Jag kan se domaren står där. Det är Sett som står där. Så att han håller koll på vippen. Så han, vippen är rätt nära tror jag. Ja, bakom svarta huset. Ax, blå bil, vänster sida. Och Mia kommer hit, Mia kommer hit. Ja. Jag har koll på blå bil, han är... Anton, hur nära är de? Hur nära är de? Ja, det är Mia. Det är Mia. Hon är lätt. Ta henne. Shit, tack efter. Det är bakom dig, Anton. Shit. Där är hon, där. Jag springer runt så här. Varus. Vad hände? Shit, de skjuter för fullt här. Satan. Ligga framför dig. Spring. Spring, spring, spring. Hey, buddy. Ja, det är bra.